Alltså, det är på väg att hända igen. Eller, det händer igen, om jag ska vara helt ärlig. Och det är någonting som händer nästan varje gång efter jag tävlat eller haft en seriös diet. Och det suger, men jag måste bara säga som det är. Att efter att jag har varit på en strikt diet så kommer det alltid komma en period efteråt när jag känner att jag måste gå loss. Och självklart så är jag förbi den fasen liksom, när jag kan typ så här försöka lura mig själv eller intala mig själv att det är en bra sak för att eat big to get big, eller hur? Men jag menar, man behöver inte ett så stort överskott för att bygga muskler. Så jag är förbi den fasen i alla fall när jag försöker intala mig själv att det är en bra sak att jag går loss. Men jag är i den fasen nu i alla fall när jag inser att ja, men okej, nu blir det mer kalorier liksom. Det kanske inte var tanken från början. Tanken var kanske att göra en perfekt reverse ut efter dieten. Och försöka, ja men, bara göra det perfekt liksom. Men nu har jag nått den punkten och insikten liksom att ja, men jag gjorde en nästintill perfekt reverse i typ en månad. Från det att jag bestämde mig för att jag inte skulle tävla. Oj, satan. Vänta, ge mig en sekund. Oh shit, det där kameravinkeln funkar inte alls, vänta. Ja, ändå hyfsat. Så typ en månad ungefär lyckades jag vända på det. Men nu har jag nått den punkten, alltså fan, jag måste fan. Alltså, jag har ju mina svagheter. Och den största svagheten jag har, det är lösviktsgodis. Jag älskar lösviktsgodis. Och det blir lösviktsgodis då, liksom. Det är någonstans, alltså, jag önskar att man bara kunde ställa in sig på att vara en robot. Nej, vad fan, nu börjar det bli löjligt där. Nu börjar det bli löjligt där med kameran. Jag är i en annan bil idag än vad jag brukar vara. Och vad fan, mannen. Alltså, det här, jag ber om ursäkt. Jag är i en annan bil idag än vad jag brukar vara. Och ja, ni märker hur det blir liksom. I alla fall. Lösviktsgodis förekom i förrgår, dagen innan dess, och igår så hade jag faktiskt slut lösviktsgodis, men då kom ju andra problemet alltså. Jesus, det här blir liksom, Father forgive me for I have sinned, för nu kommer min stora confession liksom. Det var så här att igår så hade min mamma tebjudning. Och hon bakar ju en massa och gör en massa gott till tebjudningen. Och självklart så finns det ju alltid lite grann över. Eller det finns i alla fall, nu ska vi ha en för här. Det finns liksom, ska man säga, det är inte svårt att råka nafsa åt sig en pralin lite här och där. Eller en bit kaka lite här och där. Så blev det. Och det var så här, jag ställde det inte på vågen. Jag brukar göra det, men jag tänkte alltså fan. Jag vet inte, det blev inte vågen. Jag brukar ställa det på vågen, men det blev inte vågen. Jag uppskattade, gissade hur mycket jag fick i mig. Och sen därefter skrev jag in det i MyFitnessPal. Alltså det här är fucking löjligt. Det här börjar bli löjligt faktiskt. Ge mig en sekund, jag tror jag ska bara typ så här hålla denna hela tiden. I alla fall, jag skrev in det i MyFitnessPal. Och sen så jämnade jag ut macrosen för dagen. Så att över hela dagen så blev det liksom jämnt ut på If It Fits Your Macros. Blev liksom, alltså det blev inte jämnt på If It Fits Your Macros för att det blev för mycket fett. Men kalorier och protein, de två satt i alla fall. Så jag landade rätt mängd kalorier och rätt mängd protein. Men det blev lite för lite kolhydrater och lite för mycket fett. Och det är bara, alltså det är så det är liksom. Ifall man kör en strikt kroppsbyggad diet, då äter man nästan inget fett. Det innebär att så fort man ska avböja och äta någonting gott, då är det ju fett macrosen som åker upp i taket. Så att jag menar, för min del så var det ju alldeles för mycket fett. Och då snackar vi om att det kanske landade totalt på 70-80 gram fett hela dagen. Och många skulle säga att det är inte alls så mycket. Nej, men för en kroppsbyggare så är det så mycket. För att fett,
när man väl har fått i sig en viss mängd fett så hjälper liksom inte mer fett nödvändigtvis på något positivt sätt. Däremot mer kolhydrater, det hjälper 100%. Så fettet for i taket liksom. Ja, men it is what it is. Så att jag tror att jag ska börja ändra strategin nu helt enkelt. Och köra If It Fits Your Macros ett litet tag. Bara för att jag har insett att det kommer förekomma godis, det kommer förekomma godsaker. Och den smartaste strategin nu är nog bara att acceptera det. Och minimera skadorna. Och om jag ska minimera skadorna från det, då blir det If It Fits Your Macros. För att det är bättre att jag landar rätt med kalorier och protein. Än att det också blir helt jävla fel. Så det blir lite mindre ris och kyckling och lite mer gott och blandat. Bokstavligt talat kanske. Så det kommer förekomma godis och det kommer förekomma godis ikväll också. Ska hänga lite grann med Hampus. Så det är också en sån sak som jag känner är ett sånt där emotionellt behov. Liksom att när man stänger av sig ett tag, man liksom går in i en tävlingssatsning och man träffar inte vissa av sina vänner på längre tid och så vidare. Och man äter bara på ett visst sätt och man äter bara ris och kyckling ett tag. Då blir det extra uppskattat när man väl kan gå tillbaka till att träffa vissa vänner. Eller kan och kan. Man kan göra det hela tiden, men det är jobbigt. Det är jobbigt att träffa vissa vänner när man är så begränsad i att man har vissa tider som man måste äta vissa måltider, vissa klockslag och sen så måste man stiga. Alltså jag vet inte, det är bara... Det är liksom... Det dödar skiten liksom. Man är inte sugen på det. Man vill inte liksom. Där har ni liksom det. Och problemet har varit förut. Alltså att jag har inte accepterat. Att okej, nu kommer jag gå över till att äta lite mer skräp. Jag har liksom inte kunnat acceptera det i mig själv. Utan varje dag har jag tänkt. Nej, nu idag så ska jag äta perfekt igen. Och sen så har det bara blivit att. Nej men okej, det blev lite fusk lite här och där. Men att resultatet av det har blivit att jag äter mina vanliga måltider. Och sen kommer fusket ovanpå det. Medans det är mycket bättre om det inte kommer fusk ovanpå det. Utan fusket blir liksom inbakat i kosten så att kalorierna och proteinet landar rätt. Och så nu den här gången så tänker jag att jag accepterar att jag kommer äta lite dirty. Och att jag ändrar strategi till If It Fits Your Macros tidigt nu. Så att jag slipper gå upp så jävla mycket i fett. För att, ja men visst, lite grann kommer jag gå upp i fett. Så är det bara. Alltså jag kommer gå upp lite grann i fett. Alltså lite mer i fett än vad jag hade gjort ifall jag åt 100% clean. Men inte, jag behöver inte gå upp så mycket mer i fett som jag hade gjort som om det här skräpet hamnade liksom ovanpå min vanliga kost. Och då kan man säga så här, ja men är inte kalorier in, kalorier ut? Det är ju det som avgör hur mycket vikt man går upp eller ner, eller hur? Och vad spelar det då för någon roll ifall det är dirty eller clean kalorier? För det är kalorier in, kalorier ut. Du går ju inte upp mer vikt än vad det är till kalorier. Det går ju emot termodynamikens lagar. Vilket det gör. Det går inte ihop. Alltså du kan inte skapa energi eller förstöra energi. Du kan bara omvandla energi. Och idén då är att om man äter mer energi än vad man förbränner så kommer det att lagras. Och då säger man, vad spelar det för någon roll ifall det kommer från clean mat eller ifall det kommer från dirty mat, ifall det kommer lagras som man äter mer än vad man förbränner. Och tankesättet i grunden är helt dåligt korrekt. Men det blir lite mer komplicerat. Det säger inte emot termodynamikens lagar, utan det bara blir mer komplicerat av andra aspekter. Så att hur man äter påverkar också ens förbränning. Så om vi ser ett exempel att du äter mat som är jävligt jobbig för kroppen att lagra som fett. Alltså det är väldigt jobbigt för kroppen att lagra ris och kyckling som fett. Om du inte stoppar i dig något fett och du bara äter ris och kyckling. Det är liksom en lång jobbig process för kroppen att lagra fett då. Och det som ofta brukar hända då om man äter ris och kyckling i större mängd och ofta, alltså frekvent, om man äter som en stereotypisk kroppsbyggare. Det är då att ämnesomsättningen börjar klättra på detta. För att kroppen måste göra någonting med energin. Och det gör då så att kroppen förbränner mer energi så att man stegrar upp sin ämnesomsättning över tiden om man äter som en kroppsbyggare. Det är därför kroppsbyggare kan äta så jävla mycket mat. Bland annat det är inte det att musklerna nödvändigtvis förbränner den där maten hela tiden. Utan själva ämnesomsättningen förbränner det liksom. Så att ämnesomsättningen också triggar. Om vi då tar ett motsatt exempel. Att du äter både skräpmat och du äter oregelbundet.
Så vi säger att du först och främst äter du äter ingenting första halvan av dagen. Sen efter det så är du så jävla hungrig så att du går bananas. Så att du säger att du äter McDonald's, eller hur? Och du får i dig snabba kolhydrater från brödet och du får i dig mättat fett från osten och majonnäsen och allt det där. Skitet och pommesen. Mycket av den här energin kommer att lagras som fett. Just i den stunden då. För att i den stunden så finns det insulin tillgängligt av de snabba kolhydraterna. Och det finns mättat fett tillgängligt att lagra. Så insulinet kan lagra det mättade fettet. Idén då är att om du ändå lägger kalorierna rätt totalt över dagen. Så kommer du senare under dagen att bränna det fettet som du lagrade. Eller hur? Så att du lagrar fett en viss del av dagen och sen så bränner du det en annan del av dagen. Eller hur? Och då kan man tänka att då är det skitsamma för det blir plus minus noll. Men idén som kroppsbyggare är varför ska du någonsin vid något tillfälle lagra fett? Man tjänar ingenting på att lagra fett överhuvudtaget. Varför ska man äta på ett så stort överskott viss tid över dagen för att lagra fett? Och sen, om man då gör det då, att man äter mer kalorier än vad man bränner, mycket mer kalorier än vad man bränner en viss del av dagen. Och sen så lagras det då som fett. Och sen senare under dagen så bränner man det fettet. Då går du ju miste om tid som det hade kunnat vara på ett kaloriöverskott. När kroppen behöver bränna fettet. Så varför inte hela tiden ligga på ett litet kaloriöverskott? Hela tiden signalerar till kroppen att det finns massvis med kalorier. Och aldrig vid något tillfälle lagra en massa fett så att man senare måste bränna bort det. Så att idén är att det är väldigt onödigt att vid något tillfälle över dagen lagra fett. Och jag älskar det Justin Harris sa detta, om du inte vet vem det är så är det ingen fara. Men en smart kille, en smart topcoach sa att det finns ingen fördel som kroppsbyggare med att lagra fett på kroppen. Det finns ingen fördel som kroppsbyggare, inte som powerlifter och så, för då finns det fördelar. Men om det är så att om du ska äta kaloriöverskott och du lagrar det som en konsekvens i att du kommer inte undan faktumet att du lagrar lite fett för att du behöver äta på kaloriöverskott, då är det en annan sak. Men att äta för att lagra fett finns det ingen fördel med. Det finns ingen fördel med att lagra fett på kroppen som kroppsbyggare. Att det blir en konsekvens, ja absolut, och det måste vi liksom stå ut med. Men vi kan i alla fall minimera hur mycket fett som lagras på kroppen, vilket gör det bästa av den. Samtidigt som man måste balansera sig själv i att inse att man är en människa. Vilket är precis vad jag höll på att förklara innan. Att ja, men nu har jag min period efter en tävlingssatsning när jag accepterar mig själv att vara lite mer människa. Än vad jag kanske egentligen normalt sett vill. Sen så hoppas jag att jag kommer få det överstökat så snabbt som möjligt. Inse okej, men nu har jag fått äta mitt goa. Nu kan jag gå tillbaka till att vara en stereotypisk kroppsbyggare. Och ha så lite känslor som möjligt när det kommer till kosten. Och inte känna behovet av att äta skräp. Ja, den kom tillbaka av sig själv. Ja, det här måste jag ju lösa, det här med kameran. Så att den inte gungar fram och tillbaka. Jag har så här, i den andra bilen så har jag ett viktbälte för undervattensdykning. Så att man har så här, när man dyker undervattensdykning så har man en våtdräkt. Och med den så flyter man. Så att det man gör då är att man sätter på ett bälte med vikter för att sjunka. Så att man jämnar ut det liksom. Och jag höll på med fridykning för länge sedan. Och jag hade kvar det bältet. Så jag har det bältet som jag liksom binder fast på kamerastativet. Så att det håller sig på plats i den andra bilen. Men det har jag inte här. Så att det är därför kameran gungar nu som fan. I alla fall det jag borde göra är att jag borde sätta upp det i rutan. Så kameran sitter fast i rutan. Det vore ju mycket bättre liksom. Men av någon anledning så har det inte blivit så. För att jag inte har behövt göra det. Jag har liksom inte blivit tvungen. Eftersom att jag har lyckats lösa det med det där viktbältet istället. Men kanske borde lika bra göra den korrekta, rätta lösningen så snabbt som möjligt. Och sätta upp det i rutan istället. I alla fall, idag så är det favoritpasset. Det är bröst och armar idag. Det är inga tunga vikter idag. Utan idag så är det lite mer fokus på isolering. Och alltså det är så här, det är inte bara pump. Men det är fokus på isolering och inte på compoundövningar med tunga vikter. Så att självklart kommer jag använda tillräckligt tunga vikter för att stimulera muskeln. Jag menar, vad fan är meningen att gå in och träna och inte stimulera muskeln liksom. Men konceptet är att det är inte idag att gå in för att pressa tunga vikter och sätta PR. Det är det jag menar. I alla fall, jag är framme nu på gymmet så vi syns inne. Jag tror att vi börjar med pekdäcken idag. All right, så jag kommer köra denna lite annorlunda än vad jag gjorde förra gången. Bara lite annorlunda dock. Det är ett bra koncept att ta med sig att
Man behöver inte ändra jättemycket, jättestora saker, utan små ändringar kan göra stor skillnad. Enda ändringen är att jag sitter ett steg längre ner. Det innebär att jag kommer komma lite högre upp när jag drar. Och som sagt, små ändringar. Och jag vill också vara noga med att säga att det här inte är rätt eller fel sak. Alltså rätt höjd eller fel höjd, utan man måste testa sig fram, se vart det passar rätt på bröstet, vart det kommer rätt och vart det känns rätt för axeln och så vidare. Känna efter mycket och sen inse att okej, det finns mer än ett rätt, så att man kan tjäna på att variera sig också så länge allting känns rätt i axelleden och bröstet såklart. Okej, första riktiga arbetssättet, let's go! Okej, nu snackar vi. En till. Boom, klockrent. Jag ändrar tekniken lite grann till nästa set. Checka denna variationen. Checka denna, så jag står upp just nu. Jag kommer nog behöva sänka mig lite grann, men inte mycket. Där. Vad sveper här nere. Lower pec. Både sänkte vikten och det blev tyngre ändå. Så olika varianter känns såklart olika tunga. Den här var lite tyngre. Stå här och svepa in i bröstet. Den här, boom, boom, boom. Svepa här underifrån. Dusch, dusch. Helt annan känsla. Sista sättet på den här jäveln. Jag höjde sitsen ett steg. Så nu hamnar jag någonstans mitt emellan i det här uppe riktigt. Inte där nere och skopar, utan lite längre ner. Som sagt, väldigt små ändringar. Jag tänker att jag leker med det här sättet, så att ifall jag känner att jag hittar en jävligt bra stretch, då tar jag vara på den stretchen. Ifall jag känner att jag hittar en fin djup kontraktion, då tar jag vara på det. Så att gå in till detta sättet med ett öppet sinne. Varje repetition behöver inte vara en hel rep nu. Eller en halv, eller behöver inte göra någonting. Jag gör precis vad fuck jag känner för med detta sättet. Det är det jag vill säga. Sista sättet på denna. Åh, vilken stretch! That's it. Undrar om jag ska köra en press. Jag tror jag ska köra en press. Så det blir ett. Skulle säga att det är lätta vikter. Men jag vet om att sättet som jag kommer hantera dessa vikterna med kommer göra så att de är nog snarare medeltunga än lätta. Så man kan ju göra vikter tyngre avsiktligt om man vill det. Och det är väl det jag kommer göra nu. Så det är rätt tung smith. Så tyngre av den anledningen också. I alla fall lätt incline. Hur många grader det är? 30 kanske? 30 grader incline. Kör vi ett set på denna ska räcka. Okej. Nej, det var inte jag som valde musiken. Ugh.
Perfect. All right. Dags för triceps. Håller det simpelt idag. Vi får se hur många sätt det blir. Jag har en känsla av att det blir 3 sätt på denna, men vi får se. Ett sätt åt gången. Och sen så avgör jag ifall det känns som att det är lönt att göra ett sätt till. Eller ifall jag tror att jag får någonting mer utav det eller inte. Nice. Bra känsla. Ett sätt till. Så jag kör lite kortare vila nu. Jag föredrar att köra kortare vila ibland, inte alltid men ibland, för att bygga upp en större pump. Tänk inte argumentera mot någon som tycker annorlunda. Jag bara säger att om man är ute efter maximal prestation, vila längre tid, vill man bygga upp en större, saftigare pump, testa vila lite kortare tid. Dropset, vi kör dropset. Okej, let's go. Let's go. Står bara en sak på önskelistan. Bara en sak. Det enda han vill ha. Det är en saftig jävla bicepspump. Okej, vi kör långsamma squeeze reps. Okej, nu snackar vi. Conti papa. Oop. En till. Conti papa. Vi höjer vikten för fan. Vi höjer vikten. Satan vad snabbt jag fick tryck dock. Fan, kom till mig direkt. Yeah buddy. Lite tyngre vikt. Vi kör mellanhögt tempo. Alltså inte så här. Inte maximal hastighet om man säger så. Så att är man ute efter så hög mekanisk spänning som möjligt i muskeln, då vill man accelerera vikten så snabbt som möjligt. Men ibland så handlar det inte bara om hög mekanisk spänning. Ibland handlar det om hjärta, själ, fucking heart. Man måste squeeza skiten. Okej, nu har den. Oh.
En till! Pappa vill ha en till! Och pappa får alltid det han vill ha. Alltid, man. Okej, så jag har lassat på så tunga vikter att det faktiskt kan hända att jag har lite för tunga vikter. Vi får se. Får upptäcka den hårda vägen. Nu kör vi. Yeah boy. Dagens sista set. Biceps. EZ. Jag gillar att ha den lite framför kroppen. Vissa gillar att brösta upp så här. Jag gillar att vara här framme. Nästan kasa lite grann. Framför och isolera biceps. Vad tror ni? Jag har inte blivit tjock än i alla fall. Man får se det positiva. Alright. That's it för idag. Tack så mycket för att du kollade på dagens avsnitt av det dagliga stålet. Jag hoppas att du gillade videon. Och att du kommer ihåg att prenumerera på kanalen också för att supporta mig. Vi ses nästa.